Ja, nu är vi på Gastronomiskt Forum och första priset i Gastronomiska Matverk är utdelat. Och här står vi framför vinnarna. Och grattis! Va? En glass! Nu får ni berätta! Ja, vad ska jag berätta? Först så vill jag ju tacka den av våra lagmedlem som inte kan vara här idag. Som har fullt upp med att paketera mjölk. Och det är då Carina Johansson från Dalsbyra mejeri. Hon är ju också en förädlare precis som jag då. Så att förutom Elisabeth här som har de här fantastiska jätterna som gör den här fina råvaran. Så har vi även Carina då som vidareutvecklar den och förädlar den så att jag kan använda den när jag gör glass. Så att ett stort tack till Carina också som jag hoppades skulle kunna vara här ikväll. Men tyvärr så är det. Har man mycket jobb så det är ju ett positivt del det också. En glass med en, vad kallar du, en kolasås kan man väl säga. Vad skulle du vilja kalla? Beskriv produkten. Ja, jag har ju gjort då en cacheta som det heter och det är ju egentligen spanska som egentligen betyder karamellsås. Eller karamell. Vad det egentligen är, det är en form av dulce leche eller alltså en mjölkkolasås baserad på getmjölk. Och varför inte tänkte jag. Jag tror inte jag någon gång har funderat på att jag gör mina produkter med getmjölk. Utan jag har sett det som en fin bra råvara som många andra. Och så har jag bara kört på liksom. Och den här glassen blir lite speciell då. Just på grund av sin råvara då. Det är ju mer på grund av begränsningarna då som finns runt hur vi brukar göra glass här i Sverige då. Att jag har fått göra på ett helt annat sätt helt enkelt då. Alltså, det var ju roligt att vara med och göra arbete. För där hörde man så här njutningsfulla stönanden när de åt produkten. Och så här, åh, nej, oj då. Så den gick ju verkligen hem. Alltså. Var du medveten om att den skulle uppfattas så positiv? För det första så är väl glass i sig är ju en väldigt positiv och rolig produkt att jobba med. Alltså det är väl ingen som blir ledsen när man bjuder på glass. Utan alla tycker ju att glass är gott för det mesta. Och att det är liksom någonting som är väldigt positivt och man blir glad av den då. Sen så vet jag ju i och för sig att vi gör en jäkla bra produkt. Men sen hur bra den är på den skalan när sådana här proffs som den här juryn har bedömt, det vet man ju aldrig riktigt förrän man står här. Och hur känns det? Svimfärdig? Svimfärdig, ja. Benen skakar. Underbart. Och du, Elisabeth, det är andra året i rad. Du är Sveriges största matverksvinnare. Ja. Ever. Ja. Ja. Hur känns det? Ja, det är ju också jättehäftigt. Alltså, jag kan ju ändå känna att ja, men jag har ju åtminstone... Förutom att faktiskt ta fram bra råvaror, och både på köttsidan och på mjölksidan, så har jag ju dessutom näsa för att nosa upp duktiga förädlare. Så att jag kan ju liksom, jag tycker att jag har koll på att de som utvecklar mina råvaror är duktiga. Och då är det ju lätt att säga, ja, jag vill gärna vara med i det här laget. Är det enklare att gå ut i lagom till jätterna när man har såna här priser i nacken, eller hur ska vi uttrycka det? Ja, om man nu ska jobba 363 dagar om året och vara på 2 dagars semester så är ju det här ett väldigt bra tillfälle. Ja, det kan vi faktiskt tillstå. Det verkar väl tajmat. Det känns ju verkligen som du är glad. Ja, jag är glad. Alltså, jag tycker att det är jättekul. Och det är klart att... Jag vet att vi har en enorm nytta av att gå vidare på det här viset och kunna få så mycket pengar. För alltså pengarna, vi lever i en bransch som är där vi lever på marginalen och där vi jobbar väldigt mycket ideellt så länge vi är på den nivån vi har varit hittills. Och där gör det här beloppet ett stort tillskott. Känns det som att alltså, du blir ju... Mrs. Get framöver. Alltså, du har gett geten ett ansikte. Så kan man säga. Ja, det. Om jag ser ut som en typisk getbonde. Så. Nej, men det var underbart att ändå för Sverige rätt udda och så framförallt Sydsverige ett udda djurslag får så mycket uppmärksamhet. Det känns ju häftigt. Ja. Och ett landskap som inte är känt för sin matkultur. Alltså jag kommer från ett väldigt litet landskap med väldigt, väldigt lite matproduktion. Och ändå så är vi med
och tampas med dem som de här matlänen, Öland, Gotland, Skåne, Jämtland, de som är bäst annars i Sverige. Så att jag kan åka hem och stå för att ja, men vi är duktiga också i vårt landskap. Vi får gå hem och peppa Dalsland nu, ja. Jag tänkte. Nu gäller det. Ja. Nu har vi väldigt mycket försvara här. Ja. Ja, vem ska du välja nästa år, tror ja, men det är folk som anmäler sig. Ja, det är de så. Vill. Ja, ja. Ja. De ser potentialen. Ja, ja. Men det känns ju som när man ser produkten och ser förpackningen och nu med den här vinsten också och reaktionen från juryn, känns ju att det här är ju oanade möjligheter för den här produkten. Du menar ju mer frågan hur mycket ni kan producera, känns det som. Att det här är en, juryns motivering var ju att det här är en produkt som kan älskas till vardag och till fest. Det är ju, ja, hur gör vi nu då? Ja, hur gör vi nu då? Vi har ju än så länge, vi är ju nystartade dessutom med det här. Vi startade ju i produktionen i mitten på maj förra året. Så att det är 6-7 månader någonting sånt där bara som vi varit igång. Och har inte speciellt stor produktionslokal heller. Men däremot så har vi ju stora ambitioner. Och det har vi nog haft redan från början när jag började utveckla den här produkten. Så såg jag potentialen i produkten och vart jag ville ta den. Och än så länge så när vi har producerat andra smaker just än den här kachetan. För den här kachetan är ju speciellt framtagen och även hur den presenteras i sin förpackning är ju framtagen just för den här tävlingen. Men det är ju nästa steg för så som jag tänker, hur jag vill att utveckla produkten. Och det är ju framförallt att det som jag sa till Elisabeth här, att det här kanske kan hjälpa oss om vi nu går till banken och tycker att nu behöver vi ha lite hjälp och stöd för att utveckla det här, så kanske man inte får en liten klapp på huvudet och säger ja lilla vänner, så du ska göra lite glass du. För det är ofta den reaktionen man får. Eftersom det är en sån form av produkt så ser man det mer som att det är någonting som är billigt. Och det kan inte vara stora marginaler på det och man ska tampas med de stora jättarna. Men jag vill ju ta steget bort ifrån att se det som bara en glass. Jag vill att det ska ses som en lyxig, frusen dessert. Och det här är ju ett steg på vägen. Det känns som ett ganska påtagligt steg i rätt riktning med den ambitionen. Mm. För det är väl egentligen det de säger. Ja. Att det här platsar i alla sammanhang. Den kan man älska alltså, på stranden lika väl som på filmiddagen. Men det skämdes ju inte för sig här överhuvudtaget. Så att, jag får önska grattis och njut nu utan att fortsätta middagen och alla gratulationer. Ja, tack så mycket. Tack jättemycket. Tusen tack. Jättetack. Ja.